Du har 30 sekunder på dig att besvara den här frågan. Från vilket land kommer grynblandningen müsli ursprungligen? Schweiz, Holland, Österrike eller Polen? Holland eller Polen tror jag kan utesluta. Schweiz eller Österrike. Svårt. Jag gissar på alternativ A, Schweiz. Du stod och vägde där, Schweiz eller Österrike. Och du gjorde det när det var 5 sekunder kvar. Jag skulle ha använt dem där till att tänka ett varv till. Nej, det skulle du inte. För Schweiz är rätt svar att du har 75 000 kronor. Dr. Birger Benner! Den här uppfinningen, om vi ska kalla det så, närmar sig 120 år. Ja. Dr. Birger Benner, schweizaren, kom på det här.